Det är fredag idag. Vi är i Övertorneå och det snöar som fan. Det är så fint här. En sista gång. Hoppas att publiken ser en gång till. Du gjorde det? Jag låg i den orangea. Aha. I fickan framför. Så han tappar glasögon, han tappar handskar, han tappar allt. Bästis handskar. Ser en nya aventia, för vi aldrig varit lika. Varit med i game och krigat och nu kallar de mig diva. Du är cheesy, dags att revas nu med swag, wallah och pia. Först och snackar om sin liga, slutet av Davins sida. Hur kom du in? Ni kommer ju hem till mig nu. Ni ska till och med vara i mitt rum. Tänk! Är det någon som har någon liten ficklampa? Yeah! Det var inte man kan tända alla tre. Tja! Vad snygga tröjor ni har! Thank you! En sån skulle man ju ha. Ja. Fan, nästa gång. Om vi tittar runt, något förråd. Är du taggad? Är det då som är här? Är det bilder? Spelar du in? Nej, du spelar inte in. Nej, du har linslock på. Nej, det har jag inte alls. Övertorneå, tack så jättemycket. Fett kul. Vi är klara nu med turnén. Nu ska vi åka hem. Varför ska det vara så jobbigt? Tjo. Hur gick det? Vad är du nyfiken på? Hur filmen kommer bli. Ja, jag är också nyfiken. Men den kanske kommer här. Så en gång vi gjort sådär i vloggen. Och så. Alltså vad sitter du och tänker på, Erik? Ja, men när vi var där. Det såg väl ungefär ut så här. Och så bara klipper man in det. Det var coolt idag. Jag skulle typ vilja visa hur fett det såg ut. En del grejer. Speciellt när det var mycket liksom dans på scenen. Och, det var fröjd att filma det. Alltså det är kul att filma saker som är bra. För då behöver man inte liksom anstränga sig så mycket. Det är värre liksom att filma saker som inte är så bra, för då måste man verkligen så här göra allt man kan bara för att det ska se okej ut. Nu kan jag göra allt jag kan bara för att det ska se bättre ut, och det är mycket roligare. Den här loddan, ska den... Loddan! Ska loddan inte loddan? Vanda is the boss. Vanda is the boss. Vanda is the boss. Boss. All right, det är dags att åka hem. Säg hej då! Gustaf, för i helvete! Hej då! Hej då!